Ja, hallå och välkommen tillbaka till en ny video här på Youtube-kanal. Idag ska vi ta oss en titt på ett multiverktyg från märket Gentleman's Hardware som då är ett märke som erbjuder produkter av ganska hög kvalitet gentemot priset och är därför ett mycket bra alternativ för dig som vill ha någonting som man kan vara säker på och håller och samtidigt då ger en en god känsla av, av Ja, en trevlig kvalitet helt enkelt. Det här är då eh, Gentlemen's Hardware nummer 312 Marine eh, Multiverktyg som då kommer med den här trevliga färgkombinationen av blått, vitt och orange som jag tycker ser väldigt bra ut. Själva multiverktyget i sig levereras i en mycket trevlig kartonglåda som du kan se här. Och när man väl tar ut multiverktyget ur lådan så känner du verkligen att det här är ett solitt verktyg. Det håller, det är av rejäl kvalitet för priset. När det gäller verktygen du har här så har du en trevlig uppsättning av användbara verktyg. Du har en gammal hederlig kniv, du har en konserv och flasköppnare, du har en fiskfjällare och krokborttagare, du har en Philips skruvmejsel, en shackle och en splitsnål. Det här multiverktyget går på 269 kronor inklusive moms och levereras ner i din brevlåda fraktfritt med Postnords första klass varubrev. Jag måste säga att för priset så är det här ett mycket, mycket bra alternativ för dig som vill ha någonting som utsöndrar en hög kvalitet till ett mycket överkomligt pris. Och med det sagt så vill jag tacka för ert visade intresse och önska er en mycket, mycket god fortsättning på dagen. Hej då!